Tjena allihopa, välkommen tillbaka till en ny Rocket League-video. Nu kommer ni få se mina två första Diamond-turneringar och hur det går. Feta matcher, goa plays och jag tränar på att bli bättre. Så jag hoppas verkligen ni gillar mina Rocket League-videos. Tumma upp, prenumerera, använd Kevster under Sport Creator i Rocket League. Så kör vi rakt in i videon nu. Det är du. Dagens första Rocket League-lir. Nice down. Kan du få upp den? Kan du passa in? Ja, du är alltid så här när vi spelar. Den första turneringsmatchen, du är alltid likadant. Jag lovar dig. Är du nullad till mig? Ja, nej. Jag skickar till dig. Oh. Jag tar mycket procent. Aj! Vad händer? Ja, jag har den. Oh. Let's go. Så ja, let's go. Awkward mål där, så är du med eller? Ja, slassar den målen. Ja, det är du. Kom igen nu då, Diamond Tunnel, let's go. Första Diamond Tunnel vi kör. Vi lär ju typ torsta. Annars är det bara så pro. Nej. Oh, jävlar, att jag hittade den vinkeln där, vad fint. Vänta. Ja då, snyggt. Så är det, 3-1. Är det mål? Nej. Nej, snyggt. Du har den va? Ja. Kan du få in den? Så är det. Oh. Let's go. Är detta Diamond eller är det? För mig står det. Kan du toucha lite? Bra. Nej, oh, nästan, det är du. Fake. Åh, oh, nej, jag såg inte in i hand. Oh, vad hände? Nej, jag fick ju, åh. Oh. Det är din. Passa till mig. Jag måste ha boost. Nej, alltså. Oj. Oh, let's go, 5-1. Aldrig det här, Diamond. Aldrig. Nej, inte en chans. Det där borde varit mål för mig första dock. Alltså, fan att den gick in. Nej, jag har fått fel håll. Mm, jag måste lära mig när jag ska flyga höger och när, när jag ska flyga vänster, alltså. Jag tror att jag börjar flyga för långt bort. Ja, jag vet inte. Vi vinner först. Oh, öppet mål! Woo! Nej, snyggt. Vi ska kolla nu. Jävliga spräng då. Jag vet att du är där och håller, alltså. Du är en jävla kung, är du? Ja. Oj. Wow. Det gillar jag. Det är mål. Som vanligt. Alltså, jävla kung, alltså. Var det min pass, eller? Det var inte min pass. Sjukt att du sätter det skottet, alltså. In. Är det din? Ja, det är min. Det är din nu. Och så bara ge dig målet. Nej, värsta passen! Jag är inte där. Jag är mål! De var jättetoxic mot varandra. Det här måste ju vara random typ. Vadå? Den här chatten, han spammar what the save och han gjorde själv mål. Ja, mål. Oh, nice. Ja, ah, han förpittar. Han står stilla. Han inte ens förpittar. Kom igen. Va? Ah. Nice. Ja. Nej, målen då. Ah, 3-1 då, kom igen. Skit. Det är viktigare att ha bollkontrollen. Mm. Oj, vi suger. Ja. Oh. Ah, ja, man måste göra misstag ibland. Wow. Det är din. Det är öppet mål, Nej. Åh. Oh. Nice. Snyggt. Ja, ah, den åkte mot målet den gången i alla fall. Ja. Det är 10. Jag failade brutalt. Jag har ingen boost. Nej.
Är din? Jag passar. Ja, du passar dig själv. Surfbass. Gång ett. Alltså Liam är mycket bättre än mig, men alltså jag tränar på mitt passningsspel och kommunikation och det är mycket rockligt. Nej. Nej, oh, nästan. Ja, den är inne. Nice. Nej. Ja, oh, vilken vinkel. Så ja. Man kan säga att det var proffs med tanke på den där vinkeln. Ja, det var ju pass på den ju. Pass till dig. Ja. Pass till sista dig. Målet. Pass till dig. Så oh! Ja, så jävla snygg pass. Let's go. No. Kevny. Ja. Oh. Han har fått tom min bussdel. Wow, jag vet inte vad jag ska göra. Jag ska. Självmål. Det är ingen nära dig. Nej. Ja. Ja, oh, öppet mål. Jag mål. Nice, snyggt, viktigt som fan. Nej, åh, det var nästa mål. Jag tar bust. Jag är inte riktigt dem. Nu får vi... Alltså, om du är nära mig okej, då. Okej, förlåt. Jag... Så är det, jag löser det. Ja. Nu är det 0-0 igen. Nu är det 0-0. Du sagt, jag kör jätteförsiktigt. Ja, jag vet. Men jag trodde inte du var nära. Jag kommer bomba han, tror jag. Nu tar jag den! Snälla! Nej, jag vet inte hur nära mål det var! Ser du, alltså, jag kan bara sluta ta den! Okej, förlåt. Jag var fan... Men alltså grejen är att jag hade redan börjat committa, min hand var redo. Jag hade till och med klickat på hoppisen. Ja, kunde du inte vara redo på att rädda bollen istället då? Jo, förlåt. Nu skäller jag på mig. Det är första gången på 20 timmar. Ja, för nu förlorar vi matchen på grund av dina... Nej, vi har inte förlorat den. Shenanigans. Nej, du borde skylla på mig om vi torskar. Ja. Det är din. Första målet släppte jag in. Ja. Nej, de är sjuka. Dubbel save. Jag försökte passa dig, typ. Nej. Ja, såklart. Alltså, jag vinner aldrig sådana där 50-50. Nej, de här är duktiga. Ja, jag före mig. Ja, jag såg. Kom igen, det är inte över den. Ja, som vi alltid har kört då. Jag får säga till dig om du inte ska ta bollen istället. Så det är bra. Tror du den? Det är mål. Det är öppet. Inte alls öppet mål. Det var öppet mål. Kom igen nu, två till nu. Han var ju i målet. Han missade ju. Jag sa att det var öppet mål. Men han var ju i målet. Nej! Fan! De gör sånt här hopp. Jag tar boost. Ja, men där sa ingen av oss. Nej, det gick för pint. Ja, dit. Jag stannar här i mitten. Jag gjorde världens pass. Jag såg det, men jag var inte där. Men... Nej. Nice. Kolla den. Woo! Då var jag. Kolla den, Liam. Här kommer jag. Boostar, hoppa i luften, aerial. Ja, värsta aerialen det där alltså. Du får mest kraft om du skjuter med framsidan av bilen. Ja. Tidigt. Ja, jag vet. Men annars hoppar jag för sent. Så det är så här, vad ska jag göra? Passa in. Det är mål. Nästa mål, kom igen nu. Häster dig. Nej. Jag vet exakt felet jag gör nu. Jag har ingen boost. Nej, super. Jag hoppar före jag klickar åt ett håll. Vi träffar den igen, eller?
Tjup, det är bra. Jag vet inte, jag snuddar. Vad var det där? Här kommer skottet. Ja, det var han. Nice. All right, 2-1. 1-0. Det är du. All right, round zero. Vi ser vad det blir för Tullesen, för det står Diamond för mig. Oj, han är... Hans kompis tappar connection. Nej, nästan. Ah, ja. Ja, den är ner. Nej, det är fan öppet mål. Alltså, jag vet inte vad jag ska snurra. Han måste bli så lack. Eller hur? Så, första vinner vi alla. Ah, ja, forfeit. Alla, fiske. Nej, jag mår. Ja, vad fan är du då? Jag slutar boost. Nej, alltså varför missar jag dem där? Mål på den, eller? Fan vad du är grym. Och 0-0. Oj, vad snygg vändning du hade, att du stannade i luften, eller? Och så här, alltså rättade till kroppen. Nice! Snyggt. Wow, det där var asnice ju. Fett. Jag fattar att du styrde så bra i luften. Alltså. Jag fattar inte att du styrde. Det är helt sjukt. Nice jobbat. 2-1. Det är öppet mål, öppet mål. Jag spränger han till och med. Du kan inte missa. Nej. Säg, så får du aldrig säga när vi spelar, okej? Okay? Aldrig någonsin. Jag chokar instant om du säger så. Så fort du såg det så bara släppte jag kontrollen. Rinn, öppet mål. Alltså det här är Diamond-vinnare och plattvinnare. Vi möter nu. Den är uppe. Här. Ja, det är öppet mål. Ja då, snyggt. Fan vad bra vi spelar upp igen. Yeah, man. Ja då, vi är inne i alla fall. Ja då. Aj, undrar om det här är turneringens bästa lirare. 6-2 mot en platt och Diamond-vinnare. Jag missade boosten. Jag chokade hårt. Jag chokade ännu hårdare. Oh! Nu gjorde han typ inte. Jag tar den där. Ja. Ja, jag måste ha boost. Alltså Liam är så jävla grym. Varje gång nästan alltså. Det. Pass. Det mål. Nej, då snor du ett mål! Yeah, det var bra passen nu. Det var dubbelpass. Ja, det är din. Det är min. Ja, jag är bakom dig. En till touch, en till. Nej. Ja, han gör det åt mig. Ja då! Det var jag. Det var assist på den. Jo, det var assist på den. Ja, för jag gjorde mål innan. Men så här, nej! Alltså, det är helt sjukt att jag träffar så snett. Det är helt sjukt, YouTube, att det träffar så snett när jag gör värsta. Jag lägger in den. Tre. Oh! Nu sköt det snett. Ja, men det är helt sjukt att den inte går in i mål där. Alltså, jag nådde en millimeter fel. Kom igen. Det är så risky saker alltså. Men alltså så här är det, jag måste ju träna på det. Jag är inte träna. Alltså han är så ledsen. De vann 4-0 och de bara yes, 4-0. Så stänger de spelet. Men jag har ingen, alltså jag har ingen kraft. Jag står still. Om jag hade kört så kanske. Oj då, det är mål. Åh, vad nära mål! Åh, shit! Jag måste spela mer och träna i luften.
Jag gör det. Försöker förstöra för mig. Let's go. Hårda committar alltså. Jag har ingen boost än. De har tagit alla boost. Har du den? Jag bara försöker... No, but you have it. Akta för killer 1-2. Ja, bra, bra, bra. Lägger du ett inlägg eller? Nej. Jag kan inte... Ja, nej, nej, nej. Killer 1-2. Ah, nice. Oh, not nice, not nice. Nej! Ja, oh, that's not nice. Du, jag heter lite höger. Det är typ in skott, in till dig. Jag är mål. Ett mål. Okej. Okay. Nice. Rinner. Nej. Alltså, det är fan fjärde gången, jag svär. Nej! Ja då, jag läser. Ja. Den har studsat i kanten typ tre gånger eller något. Nej. Laga mål. Nej, gör de det. Fan! Ja. 10 sekunder, ja. 0-0. Jag håller på skolan. Nu, det här är inte bra. Det är inte bra. Nej, fan. Ja. De vinner första. Nu måste vi ta två. Försök få in den. Ja, det är så bra. Nej, den slutar vi ta. Nice pass. Snyggt. Green pass. Oh. Nej, du är hemma bara. Nej, alltså jag är så dålig på... Fan! Nej. Du mål för dem igen, eller? Ja, det är det. Nej, vad nära. Nej. Nice. Ja. Ah. Overtime igen, back, alltså. Back. Oh. Vad är det här för jämnaste matchen ever, då? Jag har den. Åh, vad är det med pass han gör? Och så vad händer? Nej, jag trodde du var mål. Bra spelat då.